Kreider breaks in. Kreider to the net. And Kreider scores! What a move! Min dröm är att vara målvakt i NHL Rangers. Jag saknar väl tränarna och isen och matcherna. Alltså. Leo är 10 år gammal och bor i Stenungsund. Och han älskar att spela hockey. Leo är positiv. Han är helt fantastisk. Ser bara möjligheter. Under våren 2019 fick Leo väldigt ont i sina ben. Och läkarna trodde länge att det bara var lite växtvärk. Men till slut fick han genomgå en magnetröntgen. Och det visade sig vara något mycket allvarligare. Läkarna gav oss beskedet att det var en hjärntumör som satt i ryggmärgen. Man kan väl säga att världen rasade lite grann. På ett sätt var det väldigt skönt att få reda på vad det var. Nu visste vi i alla fall vad vi hade att jobba med. Och i augusti 2019 opererades Leo i ryggen. Och när han vaknade visade det sig att han inte kunde gå. Mina ben var ju typ nedsövda, trodde jag. Och jag försökte typ sätta mig upp, men det gick ju inte för mina ben ville inte. Det kom en läkare som sa, ja, du kanske kan gå om 2 år. Jag tänkte bara, nej, det där låter långt. Jag vill kunna röra mig typ. Jag tog mina första steg hos en sjukgymnast. Det gjorde jätteont, men jag tog ändå typ så här 3 steg. Leo tränade och gjorde snabba framsteg. Men vid en kontroll under sommaren visade sig att tumören ändå fortsatte växa. Man blir ju helt förkrossad. Man känner man väldigt otillräcklig. Och vad kan vi göra? Man kan inte göra någonting. Tumören hade alltså kommit tillbaka. Och nu några månader senare ska Leo få veta hur allvarligt läget är och om det kommer krävas en ny operation. Vi ser den här lilla vita grejen här. Det är den där som vi misstänker är någonting, en liten klump som är kvar. Som det är just nu så tänker vi att det bästa är ändå att vänta med operation. De är så små så att det kan vara svårt att hitta dem. Alltså man öppnar ett... Leos prognos är väl ändå på lång sikt bra. Det kan vara så att han kommer behöva mera behandling. Men jag skulle säga att det är ändå goda förhoppningar om att han ska bli frisk. Jag tyckte beskedet kändes bra idag. Man har koll på läget och det har inte vuxit. Har du några fler frågor, Leo, eller? Nej. Det känns bra att få ett bra besked idag. Jag tänker väl att jag vill åka skridskor nu. Hockeyn är min morot som jag jagar efter.